Vårfloden sjöng på sista versen. Vattnet sjönk. Det här var årets sista chans att paddla Nittälven. Ja, men välkommen ut på ett litet våräventyr då i Bergslagen. Jag är på marsch nu vandrar upp längs Nittälven. Som trots att den heter älven faktiskt mer utifrån vad jag har läst och sett är en väldigt vacker och fin liten å. Jag är jättespänd på hur det ska bli att få paddla för den. Jag hyrde och testade Packcraft förra året uppe i Rogen och Grövelsjön. Och landade väl i ett nja på frågan, ska jag köpa en själv? Men sen nu när våren kom så började jag fundera lite mer och kom fram till att jag kanske skulle ha en Packcraft ändå. Så där landade jag att jag köpte en MRS Adventure X2. Tvåmanna Packcraft. Väger 4,4 kilo. Så jag har bara testat den egentligen 2 gånger. En gång hade jag med mig min lilla Astrid, stora Astrid, coola Astrid, ut och testade den på en kvällspaddling. Och sen var jag ute förra lördagen på en lite längre paddling. Paddlade någon mil. Men jag är väldigt sugen upp på att paddla lite rinnande vatten och en liten å. Det här ska vara ett ganska snällt vatten. Det är några forsar, men jag ska gå bära förbi om man vill det. Det som kan bli lite utmanande är att man ska helst paddla under vårfloden. Nu är det början av maj så det är väl lite senaste laget. Det har regnat en del så jag hoppas att det ändå ska vara hyfsat paddlingsbart. Men det ska bli spännande att se. Det är fint, det är mer än 10 grader varmt just nu. Det skulle regna egentligen, men nu är det väldigt fint. Det är varmt om man bär, men ja, man ska inte gnälla. Är det Eskilskoja? Vi tittar in i alla fall. Jag tror att den gamla brann upp så att jag har visst inte fått inredningen nu. Det ser ju riktigt fint ut. Timrat grästak. Och en av kojorna brann upp i alla fall tyvärr, så att jag vet inte om det var det här. Ja, nu tänkte jag käka lite i alla fall. Klockan är närmast 3. Jag har kommit ungefär 6 kilometer. Jag tänkte att jag vill gärna komma upp och få i båten så tog jag med en sån här mjukkonserv. Mat som redan är blöt och färdig så att säga. Riktigt gott. Mätt och belåten. Jag går här lite på höjden längs med ån som jag har nu på högersidan om mig. Det är väldigt, väldigt fint utan. Jag är sjukt sugen på att paddla lite nu. Uvbergsbron. Där jag ska lägga i och paddla så. Det var en slutpromenad för idag. Det känns ganska bra. Det är raften. Då har jag köpt faktiskt på Fuskej. En liten elektrisk pump.
kommer det blåsa upp. Sitter ju innanför hand också. För hand. Ska jag väl bara på med lite paddlingskläder och flytväst och sen ska jag glida ner för ån. Köpte en paddlarjacka. Så. Jag har fått en ny flytväst också. Så här. Oj vad den var tung. Ja, det är för att man blåser upp den. Första forsarna här. Det är lite lågt vatten men peppar. Det kan inte vara något som pyser så att pärkraften klarar det. Och nu ja, det är verkligen trollskt. Folk har liknat den här ån när jag har läst om det med Sagan om ringen när man har och verkligen väldigt, väldigt vackert. Lite sol nu också. Den slirklar sig fram här. Tranan som det skrämmas lag på mig. Pålar här bakom. Jag glider runt lite bara. Känner lugnet. Det är en fantastisk å. Verkligen. Jag måste försöka lära mig hur man ser vart det är djupast. Här liksom ska jag ta där, ska jag ta där. Oj, oj. Ja, kamraterna bäver kanske varit framme. Oj, oj. Gick ju bra. Det är fortfarande, det är magiskt verkligen. Fantastisk typ av paddling. Glida ner för en liten å. Och packraft känns bra, stabil. Väskan sitter bra där i fören, där fram. Klockan är 6 på kvällen nu. Jag har liksom ingen aning om hur snabbt det går det här. Jag har inte haft någon karta upp och tittat ännu. Det är så den ringlar sig. Det är riktigt så att man blir yr i bollen, men den ringnar sig ån fram och tillbaka. Vad heter det? Leander. Vilket är jättecharmigt. Klockan 7:50. Man börjar leta så smått efter en lägerplats. Det har varit lite lugnare paddling ett tag, kan man säga. Inte lika mycket forsar och sådär. Väldigt fin, lite öppnare. Sett en del djur, en trana som startade och jaktflög längs ån. Rätt mycket änder. Annars är det väldigt tyst.
Inte sett några människor på ån. Alls. Nu har jag ett vindskydd på kartan här. Så. Se om det inte är ockuperat så kanske jag kallar det för en dag där. Så håller vi tummarna. Nu är det ledigt för en trött vandrare. Paddlare. Vi dansar backen. Ved 50 meter. En liten stuga där också. Vi slår till. Jag har paddlat lite. Min MRS Adventure X2. Jag kunde säga någonting lite kort om den. Första intryck där är som sagt tredje ordentliga paddelturen. Och ja, den funkade ju jättefint för att glida ner längs ån. Den är ju ganska tung att bära, 4,4 kilo, det är inte så mycket. Men ja, jämfört med vissa andra. Men den har ett antal fördelar också. För det första har den ju 2 sittplatser. Och den blir väldigt bekväm när man är själv. Den har en lastkapacitet på 230 kilo. Därför att den har något som kallas ISS. Man kan lagra saker i tuberna. I här. Man får med 2 jättestora packpåsar. Som man kan fylla med grejer. Men om man är med ute på en regelrätt paddelsemester. Och om man är 2 stycken. För då är det väl svårare att tänka att ha stora ryggsäckar och sådär. Den har ett riktigt bra kapell, tycker jag. Där. Som man kan på. Den här kan man ju, om man är 2 så kan man ju paddla med kanadensarpaddlar också. Jag har inte hunnit testa än, jag har bara paddlat med Astrid och då tog jag ändå kajakpaddeln. Så att, det är en fördel också. Den har bra sittplatser också, upplåsbara. 2 stycken, ställbara, man kan plocka bort den framme. Det behöver torka nu, jag behöver upp eld och äta. Men ja, riktigt nöjd med den i alla fall. Väldigt kul att komma ut och paddla. Åsa. Kolla här vad som sitter fast, lite snittsigt så att ligger ner i vattnet och inte kan åka iväg. Lite nipa. Perfekt. Sådär då. Det var gott. Eld. Lite korv. Nipa. Det är det viktigaste. Om man ska klara det. Och vildmarken. Tiden går fort när man har roligt. Det är dags att bädda ordning lite. Sätta på sig något lite varmare kanske. Efter 10. Ja. Det var så mycket att stå i. Jägargryta. Gott idag igen. Även som nattfrukost.
fin natt vid älven. Lite mulet, men fåglarna är igång. Hållit igång ett tag sen det ljusnade. Sovit fint. Det var väl runt nollan i natt. Inga problem för den här sovsäcken. Inte minst de har ett litet sovsäckslakan i. Funkade det jättebra. God morgon då. Välkomna till Poesimorgon här vid älvens kant. Jag kom att tänka på det här när jag läste om området och när jag paddlade igenom det, så att i Bergslagen, gammalt berghanteringsland, gruvor, milor, ugnar. Kommer jag att tänka på Karlfeldt, Erik Axel Karlfeldt. Jag vet att han var från Dalarna, men det är ju samma på något sätt industriella område. Han är en gammal favorit. Hans debutdiktsamling är det väl från 1895, Vildmarks- och kärleksvisor, tyckte jag passade så bra. Då kommer jag tänka på han inleder ju den med en hyllning till sina fäder där, men jag läser första versen. Ej finns deras namn på hävdens blad, de levde i ringhet och frid. Men jag skönjer ändå deras långa rad allt upp i den urgrå tid. Ja, här i det gamla järnbärarland, det bröt och åker på älvens strand och malm ur gruvan bredvid. Det kände ej trältjänst, förstod och ej krus, det sutto som drottar i eget hus och tog sitt högtidsrus. Det kysste flickor i livets vår, än vart deras trofasta brud. Det ärade kungen, det fruktade Gud, det dog i stillhet, mätta av år. Tycker jag är väldigt fint. Men det är inte därför vi är här. Ska vi dricka kaffe och paddla backcraft. Forsar lite mer igen här. Vi ser. Man har lärt mig något sedan igår. Autodidakt. Vattenläsare. Där ser det väl ut bakom stenar. Där. Borde i sådana fall vara lite djupare. Och sen paddla över till andra sidan. Sen i mitten. Au. Ja. Och ytterfåran här. Jag har ju kollat klipp på YouTube också, va, så att det gick bra, kul. Alltså det är roligt. Och där är Fjuttforsar, men bara tänka mig paddan lite större måste ju vara fruktansvärt kul. Ser inte riktigt vad jag skulle komma över här. Nej. Jag behöver lite mer vårflod för att kunna paddla. Det hade varit roligt, men det behövs nog lite mer vatten. Så. Nu va? Kom vi över sista biten. Jag har dunjacka på mig då.
Jag blev lite kall igår. Men det behöver man inte ha om man har lite forsar istället och lite lågt vatten. Så efter de där små forsarna så är det lugnt, fin trollsk paddling igen. Här får man vara lite mer observant, har jag märkt, på stenar och stockar under vattnet ett tag bara. Vissa sticker upp, andra är bara som små rev eller små. Man får vara observant på rörelserna i vattnet. Det blir lite baksug här. Jag börjar lära mig lite grann. Här kommer de här fina fåglarna. Drillsnäppa heter de. Kommit ungefär halvvägs från där jag bodde natt. Jag har en namngiven större fors som jag känner till kvar. Laxbäcksforsen. Jag tror att det här är Laxbäcksforsen. Nu kör vi! Away. Det här gick ju jättebra. Så ska det se ut. Jobba. Ja. Laxforsen. What's that all you got? Tjäder också. Lite häftigt. Stora, tunga när de lyfter. De är så här, det är lambada. Limbo heter det. Och så kommer det någon sandbank här som man kan... Det glimmar. Woho! Glider in här mot sista forsen vid Kolbron. Paddlat mellan Ulfbergsbron och Kolbron. Fantastisk fin sträcka. Jag förstår att det kanske är lite roligare i april när forsarna går och paddlar. Men på sidan kanske är lite svalare ute då. Så att vill man göra med en övernattning och en vandring så här som jag gjorde så otroligt härlig vildmarkskänsla. Fina vindskydd. Inte en människa. Inte en byggnad. Ja, trollskt och jättefint. Nu glider jag in här. Nu ska jag packa in mig i bilen, glida hem, torka upp mig. Kul att ni vill hänga med. Hej hej! Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey darling, we could get out of town, see
see the beautiful world around, wanna see it now.